Där bilen släppt fältet, de är iväg i V86-3, invändigt nummer ett Alsacin. Här kommer mittbanan 5, Dragalaga Boom Boom. Längre ut 8, Hamilton Noah. 5, Dragalaga Boom Boom i ledningen, utmanad av 8, Hamilton Noah i andra spår. Där bakom följer i andra spår 3, Cosmopolit Gull. Ledarskiften när vi strax går ur den första svängen, nu leder 8, Hamilton Noah. Pulsrygg av 5, Dragalaga Boom Boom, tredje invändigt 1, Alsacin, först i andra spår, 3, Cosmopolit Gull. Andra utvändigt för 6, And Here I Am. Då avancerar via tredje spår nummer 7, Shelby Glide. 500 meter gick på underkant 13. Via tredje spår avancerar nummer 7, Shelby Glide, som är på väg fram först i andra spår. Landar där nu och ger andra utvändigt till 3, Cosmopolit Gull. Tredje utvändigt då för 6, And Here I Am. Där bakom i fjärde utvändigt har vi nummer 10, Quantum Le Monde. Attack i tredje spår nu från 2, Kahar QC. Samtidigt som ledande 8, Hamilton Noah, Konrad Lugauer närmar sig 1000 meters passeringen. Kommer här och varvar på kilometertiden 15,0. Fortsatt via tredje spår nummer 2, Kahar QC. Först i andra spår 7, Shelby Glide. I rygg på ledaren 5, Dragalaga Boom Boom, andra utvändigt 3, Cosmopolit Guld, tredje utvändigt har 6, And Here I Am. Där bakom näst sist i andra spår 10, Quantum Le Monde, allra sist i andra spår nummer 12, Twist and Shout. På innerspår som fjärde följer 4, 14 karat, sist på innen nummer 11, Suckpoint CC. Vi har dem ute på den sista bortre, det är mindre än 700 meter kvar. Knapp ledning där framme för 8, Hamilton Noah. Har utvändigt 7, Shelby Glide. Galopp 2, Kahar QC. Första 500 på slutvarvet efter kilometertiden 13,0. 1500 gick efter 14,5 och kommer fram på tavlan nu när vi har de 400 meter ifrån mål. Med nummer 8, Hamilton Noah i ledningen. På utsidan 7, Shelby Glide. Där bakom följer i rygg på ledaren 5, Dragalaga Boom Boom. I andra spår 3, Cosmopolit Gull. Inför upplopp med 8, Hamilton Noah i ledningen, på utsidan 7, Shelby Glide, ner på open stretch 5, Dragalaga Boom Boom. Nummer 5, Dragalaga Boom Boom, går bra där invändigt, men det grepp nu för 7, Shelby Glide. Nummer 7, Shelby Glide vinner. Diskvalificerad nummer 2, Kahar QC. Resultat, lopp 7 är på BV 86-3 och V3-1. Blomsterriket, Ale Kollereds lopp. Här segrade nummer 7, Shelby Glide, Stefan Söderqvist. Tvåa blev 5, Dragalaga Boom Boom, Jan Hansen. Trea blev nummer 12, Twist and Shout, Thomas Urberg. Ordningsföljd 7, 5, 12. Segrande Shelby Glide är uppfödd av Kjell Magne Andersen Norge, ägd av Katarina Trading Invest AB Vällingby, tränad av Johan Untersteiner och körd av Stefan Söderqvist. Välsa kretsen kring segrande Shelby Glide, hjärtligt välkomna till vinnarcirkeln. Vi gratulerar Stefan Söderqvist till andra kvällssegen så här långt här på Åby.
Och prisutdelare från Blomsterriket Dale Kållered är Boris Johansson. Varsågoda. Gratulerar. Tack så mycket. Har det blivit några blomsterbuketter till hustrun Rita genom åren? Jo, det har det väl blivit. Förutom de på travbanorna då? Det är väl lite sämre med det kanske. Vad fick du för känsla kring Shelby Glide då? Ja, det kändes bra. Det var lite upphullat långsidan, första långsidan. Och har sett den förut och tänkt att prova att gå fram. Då. Verkar ju vara en stark häst. Hur mådde du där då? Ja, det kändes bra får jag säga hela vägen. Kändes som att det fanns kräm kvar hela vägen genom sista svängen. Kändes det också bra. Jag hade inte ryckt norska och inte tussarna så att det var bra. Du säger att du har sett hästen innan. Är det att du har tävlat mot den eller hur sitter du framför datorn och pluggar på? Ja, det är både och det där. Både tävlat emot och sett och även lite dator. Hur mycket använder man den informationen kontra känslan och det man har i tömmarna så att säga? Ja, det är känslan mest ändå. Och den här känslan var god? Ja. Två segrar så här långt, är du nöjd? Ja, det tycker jag. Grattis Rätta. Tack. Stefan Söderqvist vinner med Johan Untersteiners Shelby Glide i Blomsterriket Arla och Kållereds lopp. Vi ska korrigera prisutdelaren här från Blomsterriket, Dale Kållered. Det var Anki Nordström som delade ut priserna till segerkusken Stefan Söderqvist. Och här kommer nu segerfleringen. Nummer 7, Shelby Glide, tränad av Johan Untersteiner, körd av Stefan Söderqvist. Och vi ska växla några ord med Anki, som är här. Hej. Hej, vad gör ni med era blommor som gör er så bra? Vi binder dem. Vilken är din favoritbukett att leverera? Jag vet inte. Var köper man blommorna ifrån? Är det svenska blommor, norska, danska, tyska? Holland. Är Holland blomsterlandet nummer ett? Ja. När kommer blommorna då? För de ser ju väldigt färska ut i butiken. Hur ser en blomsterarbetares vardag ut? Måndagar och onsdagar. Det är då grejerna kommer? Ja. Ja. Vad är det bästa att jobba med just blommor? Det är kreativt. Och vad mer? Ja, det är roligt att sätta ihop dem. Det är roligt att sätta ihop dem? Ja, olika färger och blanda och kunden blir glad. När man mäter en bukett, mäter man antalet blommor eller omkrets på toppen eller liksom om man ska göra en stor bukett, hur tänker man då? Man ofta frågar mig kanske vad den får kosta och sen får man bygga ut över det. Vad kunden vill ha och tänkt sig. Vilken ros är den dyraste att köpa? Vilken färg har den? Röd är väl oftast. Har ni riktigt så här blommiga och kreativa hem att ni tar med er lite saker som blir över på jobbet så att det är som en trädgård när man kliver in i ditt vardagsrum? Inte riktigt så. Men blir man trött på det? Nej, det blir man inte. Vill gärna ha det hemma med. Kul att ni är här ikväll. Tack så mycket. Blomsterriket Arla och Kållered var det alltså. Strax är det start på Solvalla.